Oj, ja, de är i det huset där. De slåss mot varandra. Nedervåningen är det en. Den som har... Mark, du kan inte droppa plates till resten av oss. Jo då. De är här inne nu. Vi är på olika ställen, vi är på olika ställen. Victor, vi är inte med dig. Ja, det är lugnt. Jag kommer. Han är här runt. Okej, här kommer, en... En till down. Taking fire! Tre down. Vad är det som händer där inne? En kommer in. Han, team white. Vad är det här? Vad är det som händer? De har tagit bort killbait matchmaking. Hur fick inte jag den killen? Jag downade den och fick team wiped. Jag sköt också på honom. Ja. Inga plates. Vi kan liksom inte täcka härifrån heller. Springer nu. En hoppar ner. En är down. Andra är skadad. En till höger. Han är broke, han är down. Akta rygg. Kom mot er. Det är en kvar. Jag har downat två. Släckad. Två döda. Jag har en dörr. Ja. Och så över. Kommer ammo här nu, boys. Jag har för dåligt. Där nere. Oj, varför är det ligger lite i vapen. Se upp från hospital, se upp från hospital. Mm. Okej. Okay. Note self, använd inte stonen någon mer. Där, koran! Down, längre bak. Var är orange? Ja, där tog bort den. Mot lila, fast längre bort. Blå ping nu. Ja, exakt. Ish, nej. Men jag tror att det är folk här också, koran. Han är broken. Nej. Down. Nice. Nick. Marijuana. Fuck, yeah. Han... Där. Fick honom. Mycket bra. Folk på taket där! Där är down. Jag kommer upp till Mark, Jag kan ta Mark. Jag är bredvid. Tog du den där killen, eller? Nej. Nej. Tagga honom. Plejtar. Det är en dubbel loadout. Ja. Yeah. Du måste nästan gå ner och ta baksidan, Thor, va? Baksidan. Jag är död. Vi tog vid bilen på parkeringen. Här. Vid det punktet. Okay. Han är broken. Han är down. Wow! Han ligger i parker i garaget. Sen blev jag beamad. De är på vardera sida om garagen. Helt skåd. Tre minst. Ja, koll mot det där. Är det där garaget? Alla de här lila. Alla tre. Han är, han är down. Här. Jag försöker ta position, Jag tar bang. Han är down i blå. Ja, jag är broken. Get to the safe zone. Broken på blå. Akta blå. Två döda. Nej, en död. Nej, bakom där. Bra. En till bakom där. Bakom med tvåan. Säg såhär. Han är... Han är team wipe, team wipe. UAV går ut. Oj, de är väldigt nära mig. Japp. De är precis bakom. Kommer, jag kommer. Ja. Moving. Där. En down. Han är broken. Med tre, två stycken in i rummet. Och down. En är bakom. Han är död. Pusha den sista killen också, kom igen. Han är här inne. Moving. Kom igen.
Lilla vapen. Tack. Ja, nu ska vi ta oss över här. Det finns en chonk. Den lägger till här någon. Där också! Oj, jag är för rakt. Jag har ingen. Jag tog två. Har du hjälp? En kvar, en kvar. Han är på högersidan om han... Ja, där. Jag inlimmade två. Så. Jag ska krypa in. Krypa in så rasar jag om. Är du med? Skjuts upp vid dödskomplexet nu. Vi kanske ska passa på dem medan de är... Folk där, folk. Det är folk där, okej. Rakt fram. Han är broken, han är down, team wipe. Load out, drop headed your way. Vi rör oss. Rör dig. Men snälla. Jag går in, kom här. Från dödskomplexet. Vi behöver hjälp. Vi kommer mot er. En är död. En kommer runt. Mine grind. Akta dödskomplexet. Team wipe, är det down? Ja. Inte team wipe, men down och i room. Bra skit. 24. Red. Längre bort, rakt norrut till sniper. Dödskomplexet. Där uppe. De kommer behöva person till oss. Håll. Där. Dropping. De sprang er vänster. De köpte precis in. Jag köpte in den nu. Okej, där är de. En down där. Det är flera där. Okej, det är wall. Det är verkligen wallhack. De kommer upp över nu. Bra. Sådär, ja. Där är det jättefolk står där. Jag vet, men jag tog brylarna. Jaha, det finns ju en. Det är folk här inne. Tror jag. Jag måste få lila. Jag tror det, jag är inte säker. Ja, det borde ju vara det. Ska vi ta huset här, eller? Det är ju det enda cover som finns i spelet. Vi borde i varje fall ta oss fram till ett stängsel, eller vad heter det? Yes, staket. Taget, jag går. All right. Oj, nu skjuter någon. Ping, sniper mot oss. Bra, okej, okay, bra. Sniper. Vi vet att de är där. Du kan, kom runt i sten. Du har... Tagga honom, på blå. Tog lite plate på honom. Springer. Jag tänker mot blå. Ja, det är verkligen, covering där. Det är verkligen wall pen, alltså. Eller wall hack. Total wall hack. Han har tagit mål. De hoppar ut på den sidan. Ja, jag är down bakifrån. Okay, från skogen till, tror jag. Japp, där uppe. Mot skogen till. Han är livead. Reloading. En till där uppe. Ladda oss om på blå pingar igen. Yes, jag rör mig framåt er. Jag måste ladda om. Japp. Live pingen. De kommer behöva hoppa ut. Ja. Han är broken. Nej, inte broken. Han är taggad. Han är där. Han kommer gå på utsidan, tror jag. Utsidan. Där uppe! Break on them. Ja. Precision här. Stör vi kanske eventuellt. Gas is closing in. Relocating the safe. Har vi en platebox? Nej. Jag klarar mig. Ja. Jag dog med den. Inte det, tror jag. Nej, jag dog med den. Det var bara jag som hade det. Här kommer en munibox. Ja. Tagging supply. Kan jag få plocka upp ammo, snälla speljävel? Jag dog han. Va? Ah, okay. Sitt utanför! Ska försöka pinga honom. Typ här, vi shoppen. Lugnt, spela safe. Vi har övertag. Yep. Låt dem spela ut varandra. Vi måste nästan... Jag har breakat en där borta. Blir du ut oss lite, eller? Ja, det är nog bra. Jag håller din rygg, Frank. Nu kommer gasen. Jätte lugnt. Tog en. Team wipe på en. Med bakom koppen. Det är det enda laget som kvar. Det är en. 3v1. Måste vara en bara. Jag vet inte vart han är. Någon går höger. Jag pushar fram mot koppen. Jag pushar fram, flankar höger. Vem skjuter det på? Den är framme!
Han är död. Va? Du, va? Vad var det där? Den delayen var ju... Åh, fan, det är panik! Sista matchen. Jobbat, vad roligt.